Hej och varmt välkomna till Handelshögskolan vid Göteborgs universitet och dagens kunskapslunch. Jag heter Marie Örninge och jag jobbar med öppna evenemang här på Handelshögskolan och till dem är ni alltid välkomna. Och nu som idag så kör vi ju enbart digitalt, men vi hoppas att vi snart ska kunna välkomna er till Vasagatan 1 och Handelshögskolans lokaler. Och förhoppningen är att vi kanske då både kör på plats och digitalt. Men för att ni inte ska missa inbjudningar till våra öppna evenemang som kommer så tipsar jag om att ni kan följa oss på Facebook, LinkedIn eller titta in på vår webbplats så kommer ni se inbjudningar framöver. Upplägget idag är att våran talare Gustav Kjellson kommer presentera ungefär 40 minuter. Och därefter så kommer Gustav att svara på frågor som ni kan skriva i chatten. Gustav Kjellson är hälsoekonom och han är verksam vid institutionen för nationalekonomi med statistik här på Handelshögskolan och forskar om hur vårdens organisering påverkar vårdanvändande, hälsa och ojämlikhet. Och till vår hjälp idag har vi en forskarkollega till Gustav, Lina Ellergård, som också är hälsoekonom, verksam på nationalekonomiska institutionen vid Lunds universitet. Och Gustav och Lina har gjort flera studier ihop och de har skrivit artiklar tillsammans. Och jag tror att det Gustav ska presentera idag är resultat av samarbete mellan dem. Lina kommer ha en diskussion med Gustav efter hans presentation och diskussionen baseras på de frågor som ni ställer i chatten. Så glöm inte att ställa frågor där. Och frågorna hanterar vi alltså i slutet. Och som ni vet är dagens tema nätläkare och digitala vårdmöten. Är det en resurslukare eller problemlösare? Det kommer Gustav förklara för oss. Varsågod Gustav. Ja. Så mitt namn är Gustav Kjellson som Marie så vänligt redan har berättat. Jag är docent här vid Handelshögskolan och ska prata en stund om nätläkare och digitala vårdmöten. Och jag har sett fram emot det här väldigt mycket och få prata om det här fenomen som Marie precis sa bygger till stor del på min egen forskning. Och jag har också sett flera bekanta namn i listan på anmälda och det tycker jag också är spännande. Både personer på relevanta myndigheter, forskarkollegor vars arbete snabbt kommer nämnas och inte minst gamla studenter. Men som Marie också sa så kommer under denna timme och hjälp med av Lina Maria Ellergård från Lunds universitet. Och jag bedriver ganska mycket av min forskning kring primärvården och hur organisationen av denna påverkar effektivitet och jämlikhet i ett team som Lina är en del av. Så mycket av den forskning gjort på det området och Lina också varit med och gjort. Och idag så kommer jag att prata om hur nya digitala kontaktvägar påverkar primärvården. Och även det arbetet har Lina varit en del av och även en doktorand vid Lund som heter Linn Mattisson har varit med och gjort det här arbetet. Och jag vill säga att vår forskning handlar kanske egentligen inte om den digitala tekniken utan om hur effekten av digitaliseringen beror på hur läkare och patienter använder sig av denna teknik och hur det reagerar på incitamenten som finns i systemet och hur de förändras när det kommer in ny teknik i systemet. Så de senaste åren har vi sett en explosionsartad ökning av telemedicinföretag som erbjuder nya kontaktvägar in i primärvården. Och telemedicin är också den term jag kommer försöka använda på de digitala vårdmöten som görs i videosamtal eller chattplattformar. Och det upplever jag är den term som också används internationellt. Och dessa företag de har mötts av både ris och ros. Både media och i vårddebatten i stort. Och idag ska vi prata huruvida dessa tjänster bör ses som en lösning på primärvårdens tillgänglighetsproblem eller som något som slukar resurser i en redan underfinansierad sektor. Men först tänkte jag ge en kort bakgrund till vad det är för tjänst vi faktiskt pratar om. Så om ni som lyssnar föreställer att ni är den här personen, som ni ser har du lätt feber, kanske huvudvärk och lite ont i halsen. Tidigare var det ett alternativ att du skulle kontakta din vårdcentral
Och här i Sverige skulle det troligen leda till att du får prata med en triageringssköterska. Och den sköterskan skulle bestämma huruvida du fick träffa en läkare eller inte. Och det skulle potentiellt leda till en fysisk konsultation med en läkare eller en sköterska. Om triageringssköterskan bestämde så. Eller råd om egenvård om triageringssköterskan inte tyckte att du behövde se läkare. Tänk dig nu istället att det är möjligt att kontakta en läkare via din mobiltelefon. Och i den tjänsten sker mindre grad av triagering. Så du får troligtvis fylla i ett formulär om dina problem och därefter träffa en läkare. Och den läkare som du träffar kommer att ha tillåtelse att göra i stort sett samma sak som läkarna på vårdcentralen. Men läkarna kommer inte kunna undersöka det fysiskt. Så den huvudsakliga frågan som vi har varit intresserade av att studera och som jag kommer att prata om idag är hur ofta ett sånt här besök, en online-konsultation eller ett telemedicinbesök kommer ersätta ett vanligt fysiskt läkarbesök på vårdcentralen. Så de patienter som använder dessa tjänster är överlag väldigt positiva, och följande citat hämtad från min doktors hemsida och tyder på att patienter främst uppskattar tillgänglighet, flexibilitet och smidighet. Så min uppfattning är också att det finns kvalitativa forskningsstudier som bekräftar den här bilden. Och sammanfattningsvis kan vi säga att om det är så att patienterna uppskattar tillgänglighet, flexibilitet och smidighet, beror det troligtvis på att vi har fått, i och med de här tjänsterna, så har eventuella trösklar till att söka vård minskat. För nu behöver patienten inte spendera tid i ett fysiskt väntrum, och du behöver inte heller ta den tid i anspråk det tar att ta sig till läkaren. Så de här tjänsterna, de har sänkt trösklarna till att söka vård. Så nu tror vi i alla fall överens om vad det är för typ av tjänst som vi kommer att prata om resten av timmen. Men för att göra det meningsfullt tänkte jag också prata lite mer om kontexten. Och framförallt hur en hälsoekonom ser på primärvården. Så därför innan vi kommer att prata mer om digitala vårdmöten och telemedicin, så kommer jag försöka prata om vad är primärvård. Jag kommer försöka ge en förenklad bild av hur svensk primärvård fungerar. Och jag kommer också försöka diskutera problemen inom svensk primärvård i stort, väldigt generellt, och hur det hänger ihop med finansieringsmodellen. Och detta kommer förhoppningsvis ge en bakgrund till hur vi ska tänka på den svenska telemedicinmarknaden och varför den växer fram och vilket problem det är tänkt att lösa. Och därefter tänker jag att vi ska prata om hur digitala vårdmöten eller telemedicinbesök kan avlasta primärvården. Och framförallt hur vi kan på ett rimligt sätt studera den frågan. Och till sist ska vi slutligen också blicka in i framtiden och titta och prata lite kort om digitala vårdmöten under covid-19 och i framtiden. Så primärvård, det kan man tänka sig som första linjens vård. Det är hit du ska ringa som en första kontakt när du både mindre och större medicinska problem som inte kräver vård akut. Och i Sverige organiseras primärvården som vårdcentraler. Och vårdcentraler är enheter med läkare eller representanter från olika yrkesgrupper. Och i Sverige så drivs de här klinikerna eller vårdcentralerna både i privat och offentlig regi, men de finansieras helt eller mer eller mindre till fullo av offentliga medel. Vårdcentralerna ersätts av den region där de ligger och främst genom ett fast pris per listad patient. Men i vissa regioner ersätts de också till viss del per besök, och hur man betalar dessa enheter påverkar givetvis också utfall. Så primärvården förväntas också hantera både olika typer av patienter och olika typer av problem. Och de här patienterna problem har ofta olika typer av karaktär. Så primärvården ska både behandla kroniker och följa svårt sjuka äldre samt vara tillgängliga för den breda allmänhetens kanske enklare åkommor. Och så vi kan tänka oss att den här sektorn, primärvården, har ett ganska splittrat och brett uppdrag. Och det påverkar också möjlighet att uppfölja uppdraget. Så att den svenska primärvården och vården i stort, inklusive telemedicinbesöken, till största del offentligt finansierat,
av skatter påverkar också hur vi ska tänka på den här kontexten. Och för att prata om detta tänker jag att först presentera en enkel utbuds- och efterfrågegraf som vi ekonomer ofta gillar att visa för våra studenter. Så vi ekonomer tror att priset på efterfrågan sjunker. Eller när priset på en vara ökar, sjunker ofta också efterfrågan på den varan. Så vi brukar beskriva detta förhållande med en nedåtlutande efterfrågekurva, som är diagrammet här på bilden, där vi har pris på x-axeln och kvantitet på y-axeln. Så det finns också gott om internationella och svenska studier som visar att det förhållandet också råder i sjukvården. Så om priset på ett läkarbesök först skulle vara 1000 kronor och därefter minska till 400 kronor, skulle individer troligtvis efterfråga fler läkarbesök. Så vi skulle röra oss från punkt A till punkt B. Och patienterna skulle nu troligtvis också efterfråga vård som de inte tidigare efterfrågade. Så de skulle gå till läkaren för saker som de tidigare inte gick till läkaren för. Och detsamma gäller om icke-monetära kostnader minskar, det vill säga om det blir bekvämare eller enklare att söka vård, precis som i fallet med telemedicin. På en vanlig marknad skulle priset och kvantiteten bestämmas av den punkt där utbud och efterfrågan möts. Men den svenska sjukvården är ingen vanlig marknad, utan i Sverige är sjukvården som sagt offentligt finansierad, och hur mycket pengar som läggs på primärvården bestäms av regionen. Så vi kan säga att regionen bestämmer hur mycket vård som ska produceras. Regionen bestämmer också priset, eller patientavgiften. Så vi har ett fast utbud, vi kan säga att det var här, och ett fast pris. Och för det priset skulle patienterna konsumera ungefär vid den blåa cirkeln här. Och det innebär att vår efterfrågan är mycket högre än utbudet. Och eftersom patientavgifterna i Sverige är mycket lägre än vad det kostar att producera ett besök, och innebär det troligtvis att efterfrågan är mycket större än utbudet, och det gör att vi får ett efterfrågeöverskott. Så det vi ekonomer skulle kalla för ett efterfrågeöverskott, det vill säga att efterfrågan är mycket större än utbudet, det är det som i media kallas för vårdkö. Och om vi därtill lägger till att Sverige har en låg andel primärvårdsläkare och att antalet läkarbesök också är lågt i en internationell jämförelse, så är det troligtvis så att utbudet är mycket lägre än efterfrågan, givet den låga patientavgiften. Och detta kan vi ju se som skapar någon form av ett upplevt tillgänglighetsproblem, så att patienter upplever att det är svårt att komma i kontakt med vården och få tid hos läkaren. Men det som egentligen sker är att vi har ett efterfrågeöverskott, och för att hushålla med resurserna som är satta av regionen behöver vårdcentralerna triagera patienter och agera gatekeepers eller grindvakter och prioritera vilka patienter som ska få vård. Och tanken är ju att vårdutbildad personal ska prioritera efter behov snarare än efterfrågan eller betalningsvilja. Trots att detta är ett inneboende problem i systemet uppbyggt av hur det är finansierat, så har vi i Sverige och i många andra länder med liknande system försökt introducera marknadskrafter för att öka effektivitet och tillgänglighet. För 10-15 år sedan hade vi ett antal vårdvalsreformer i primärvården. Detta ökade initialt antalet besök, men i stort har vi inte sett några större positiva effekter. Och de flesta landsting ersätter vårdcentraler för antalet listade patienter, som jag sa. Men i en del landsting har man också försökt ge incitament att producera fler besök genom att betala delvis per besök. Och likväl, i dagens primärvård lyfts fortfarande tillgängligheten som ett problem, och framförallt tillgänglighet för enkla åkommor lyfts fortfarande som ett stort problem inom den svenska primärvården. Så nu hoppas jag att ni fått en lite bättre bild av en ekonomsyn på den här kontexten som vi befinner oss. Och det är också den här kontexten som är vår utgångspunkt för studien. Och den intressanta policyfrågan som vi är intresserade av och försöker ta oss an och studera
är om det är möjligt i en sån här kontext att underlätta för primärvården genom att flytta besök från en fysisk vårdcentral till den digitala världen. Och det är också i den här kontexten som de här telemedicinföretagen som Kry och Min Doktor har vuxit fram som någon form av lösning på det tillgänglighetsproblemet. De här telemedicinföretagen som tillhandahåller då vård utan egentligen ha några gatekeepers. Och vi kommer främst fokusera på patientinitierade telemedicinkontakter, så kontakter med just de här privata telemedicinföretagen snarare än digitala besök inom primärvården. Så även om det är intressant i stort tänka på eventuella vinster av att göra fler digitala besök i primärvården, kommer vi alltså fokusera på de här kontakterna med privata vårdgivare. Och dels för att det är intressant i sig, men också för att det rent metodologiskt har vissa fördelar. I slutet ska vi dock diskutera hur vi kan översätta våra resultat även till distans- och digitalkontakter med den vanliga vårdcentralen. Så hur växte då marknaden fram i den här kontexten? Ja, 2015 så utökades vårdvalet. Så patienter blev då fria att söka vård utanför sin hemregion. Och det förde med sig att 2016 skaffade några privata telemedicinbolag avtal med vårdcentraler i Jönköping och även i Sörmland. Och på så sätt så kunde de tillhandahålla telemedicin till hela Sverige. Och det gick till så att patienten betalar patientavgiften enligt vårdgivarens region. Och sen blev vårdgivaren också ersatt från hemregionen. Så de fick offentlig ersättning från hemregionen enligt avtal uppsatt av SKR. Och det innebär ju att de här telemedicinbolagen fick alltså betalt per besök. Så att det är skillnad från vanliga vårdcentraler som främst får betalt per listad patient. Får de här bolagen betalt per besök. Och sen 2016 har både fler privata och även en del offentliga aktörer gått in på den här marknaden för telemedicin. Så i den här grafen ser vi antalet kontakter per månad och hur det har ökat sedan juni 2016 och fram till slutet av 2020. Och givetvis den topp som ni ser sticker upp någonstans i början av 2020 är ett resultat av pandemins första månad. Det kan också vara intressant att sätta mängden telemedicin i relation till vanlig primärvård. Så 2020 gjordes 2,3 miljoner telemedicinbesök. Och det motsvarar ungefär 11% av alla läkarkontakter i primärvården. Och kostnaden för detta kan man jämföra med en mindre regions budget för hela primärvården. Så en mindre region som ungefär som Blekinge. Den här grafen ger information om vilka det är som faktiskt använder den här tjänsten. Så här är ytterligare en graf från SKR som visar användning av telemedicin relaterat till ålder och hur det skiljer sig mot fysisk vård. Så om vi tittar på den ljusblå ytan här motsvarar hur stor andel av telemedicin som varje åldersgrupp står för. Och den blå linjen visar liknande information för fysisk vård. Så ni kan se att det är små barn och unga vuxna som främst är de stora användarna av telemedicin. Men det kanske mest intressanta är att det är unga vuxna som använder oproportionellt mycket telemedicin i jämförelse med hur mycket fysisk vård de använder. Och det finns också studier, bland annat av Cecilia Dahlgren med flera i Stockholm, som visar på att det också finns en omvänd socioekonomisk gradient jämfört med fysisk vård. Det vill säga att individer med högre utbildning eller högre inkomst använder mer telemedicin men mindre fysisk vård än individer med lägre utbildning och lägre inkomst. Och det kan man se som en indikation på att det kanske är något friskare patienter som först och främst använder telemedicin. Men nu är vi faktiskt redo att prata om den intressanta frågan här. Så i vilken grad ersätter telemedicinbesök läkarbesök på vårdcentralen? Vi kan tänka oss först och främst att vissa fysiska besök kan göras digitalt. Så låt oss gå tillbaka till den patienten vi använder i inledningen. I det enklaste fallet väljer den här patienten att kontakta telemedicinbolaget istället för vårdcentralen. Och läkaren
om läkaren då löser patientens problem utan att mer vård behövs, så har vi full substitution. Och i det här fallet, om alla besök var så här, så skulle vi alltså ha full substitution så att varje telemedicinbesök också ersätter ett läkarbesök. Men nu är det så att det finns andra faktorer som kan begränsa graden av substitution. Till exempel kan vi tänka oss att patienten trots sin kontakt med telemedicinläkaren behöver en fysisk examinering. Så när man väl har kontaktat telemedicinläkaren så blir man likväl skickad till vårdcentralen för att bli fysiskt examinerad. Och då sker ju inte någon substitution och ingen ersättning. Vi kan också tänka oss att i det här ett tredje fall där patienten först kontaktar telemedicinbolaget, men först kontaktar telemedicinbolaget efter att personen blivit nekad. Så först kontaktar de vårdcentralen, de blir nekade av triageringssköterskan och då vänder de sig till telemedicinbolaget. Och då sker inte heller en substitution. De vänder sig till vårdcentralen, får råd om egenvård, och först då vänder de sig till telemedicinbolaget. Och i det fjärde fallet kan vi tänka oss kontakta patienten telemedicinbolaget direkt. Men de gör så på grund av att det är så enkelt och smidigt. Så att man kan säga att de på grund av de nya eller de lägre sänkta trösklarna att söka vård söker telemedicinvård i fall där de annars inte hade sökt vård på vårdcentralen. Och det ska inte heller ses som en substitution. Så vi ser att det finns 3 typer av fall vi kan tänka oss där substitutionen blir begränsad. Så det skulle kunna vara fall där det behövs fysisk undersökning. De fall där det enklare kommer i kontakt med läkaren för att det finns lägre grad av triagering hos de här nya vårdgivarna. Och i det fjärde fallet där vi har lägre, där patienten söker vård på grund av de lägre trösklarna. Att söka vård, de minskar de icke-monetära kostnaderna så att säga. Så nu borde också vara klart för oss varför det är intressant att studera den här frågan. Så låt oss igen tänka att vi kan dela upp telemedicinbesöken i vård som ändå hade utförts och vård som inte hade utförts annars. Så om alla telemedicinbesök ersätter riktiga besök så är det sannolikt en vinst, både ur samhällsekonomiskt perspektiv men också ur sjukvårdsekonomiskt. Individen sparar tid och tid har ett värde i sig. Även om detta är sjuka individer så kan man ändå tänka sig att deras tid har ett värde, kanske inte relaterat till deras timlön eftersom de inte nödvändigtvis kan jobba. Och man kan också tänka sig att det finns en eventuell besparing för sjukvården, men det beror helt på produktionskostnaden. Så om det telemedicinbesök är billigare att producera än vanliga blir det alltså en besparing. Men vi vet väldigt lite om produktionskostnaderna och hur de skiljer sig mellan digitala och fysiska besök. Och framförallt borde man tänka sig att den största inputen borde vara läkartid och den borde vara ganska likvärdig mellan de två. Men om efterfrågeökningen, det vill säga om vi ser vård som annars inte hade sökt, om den är stor, då blir ju kalkylen sämre. Och då skulle sjukvårdens totala kostnader antingen öka eller måste de omfördelas. Och om de omfördelas så är det troligtvis så att det vore till nackdel för patienter som sjukvårdspersonal hade gett högre prioritet. Så vi kan tänka oss att på grund av låga eller obefintliga patientavgifter kommer vi också efterfråga alldeles för mycket vård. Om det inte finns något triageringssystem bland de här nya tjänsterna så kommer vi producera vård som vi annars kanske inte hade velat producera. Och det kan vi kanske inte se som en samhällsekonomisk vinst. Så frågan är hur vi kan, så nästa fråga är då hur vi kan ta fram den här substitutionsgraden. Och det man kan tänka sig att man kan göra är att estimera ett genomsnitt av de här 4 olika scenarierna som jag pratade om tidigare. Och det studier som finns och som syns i media har gjort detta på lite olika sätt. Så vi kan tänka oss att
en första ansats vore, och en av de första studierna som gjordes på området, de hade en ansats där de försökte undersöka om telemedicinpatienter också söker vanlig primärvård. I resultaten av den här studien visar att endast en liten minoritet sökte också vanlig primärvård i veckorna kring telemedicinkontakten. Och det är ju en indikator på att patienterna är väldigt nöjda av den vård som de fick. Och vi kan också göra någon form av utsagor om vad gäller att det inte är någon begränsad substitution på grund av att det också är ett behov av fysisk undersökning. Men det är svårare att göra någon generell utsaga om substitutionen i stort. För vi vet ju inte hur stor andel av telemedicinpatienterna som representerar fall där patienten sökt telemedicin istället för egenvård på grund av de lägre trösklarna, eller där de har sökt telemedicin för att det var enklare att komma ifrån på grund av lägre grad av triagering. En annan ansats man skulle kunna använda är att jämföra telemedicinpatientens primärvårdsanvändning med en kontrollgrupp av icke-användare. Och då kan man med olika metoder också göra kontrollgruppen så lik telemedicinanvändarna som möjligt. Och det är viktigt att göra för att vi vill ju undvika att jämföra äpplen och päron här. Jag och Lina-Maria använder sån ansats för att studera ungefär 100 000 skånska individer. Och resultaten som är publicerade i Läkartidningen visar att telemedicinanvändare i Region Skåne också kontaktar den fysiska vården oftare. Det vill säga här fanns inga som helst tecken på substitution utan snarare motsats. Så vi jämför telemedicinanvändare med icke-användare, och de som använder telemedicin de använder också mer annan primärvård, även när vi försöker ta hänsyn till en stor mängd bakgrundsvariabler. Så det finns en del begränsningar i den här studien, så vi kunde ta hänsyn till en mängd bakgrundsfaktorer. Vi kunde ta hänsyn till sådant vi kan observera i data. Vi visste kön, demografiska variabler, socioekonomi, vi hade information om tidigare vårdkonsumtion etc. Så vi visste ganska mycket om de här individerna. Och vi kunde också med metoden vi använde ta hänsyn till sådant vi inte kan observera i data men som bestående över tid, så att vi kunde ta hänsyn till långvariga hälsoproblem eller hypokondri så länge det inte förändras över tid. Men nackdelen med den här metoden är att vi kan inte ta hänsyn till sådana faktorer som vi inte kan observera men som inte är bestående över tid. Alltså vi kan liksom inte ta hänsyn till huruvida telemedicinpatienter råkar vara mer eller mindre förkylda eller har andra kortvariga hälsobekymmer under den här perioden. Och det är ganska troligt att telemedicinanvändarna använder telemedicin på grund av att de var tillfälligt sjuka. Och om de var tillfälligt sjuka under den här studieperioden innebär det också att de troligtvis också av samma anledning kontaktar den fysiska vården. Så även om vi använder olika metoder för att försöka göra grupperna så lika som möjligt, så blir konsekvensen likväl att vi till stor del jämför äpplen och päron. Och de resultaten vi presenterade är antagligen underskattning av graden av substitution. Så vårt resultat visar att det inte fanns en substitution, men vi tror att det är en underskattning av graden av substitution. Det vill säga att vi tror att det borde vara mer ersättning än vad våra resultat faktiskt visar. Så den empiriska utmaningen är hur man ska ta sig an den här frågan utan att jämföra äpplen och päron. Man brukar ju söka vård på grund av sina hälsobekymmer. Och det är kanske inte heller möjligt att slumpmässigt välja vilka som använder telemedicin och inte använder telemedicin. Så i en ny studie fokuserar vi på unga vuxna. Och med unga vuxna menar jag 19-20-åringar och vi som är boende i VGR och Stockholm. Och vi kommer att utnyttja skillnader i patientavgifter som inte är direkt relaterat till individernas hälsobekymmer. Så under 2018, eller från 2016 till 2018, så låg Kry och Min Doktor, som är de stora telemedicinbolagen, de låg lokaliserade i Jönköping. Och i Jönköping, om ni kommer ihåg, så sa jag att man betalade den patientavgift som gäller i den region där ens vårdgivare är lokaliserad.
Och i Jönköping så kostade ett läkarbesök inklusive telemedicin 250 kronor för individer som är över 20. Men det var gratis för individer som är under 20. Så runt 20-årsdagen så finns det alltid något som påverkar efterfrågan av telemedicin som inte relaterar till individers hälsobekymmer. Så att vår ansats här kommer vara att vi jämför vårdanvändare för 19 och 20-åringar. Det vill säga mellan individer som i övrigt borde vara ganska lika, bortsett från att några har fyllt 20 och några är på väg att fylla 20. Och man kan ju tänka sig att det sker andra saker kring 20-årsdagen. Till exempel får du köpa alkohol och det kan finnas andra saker som händer just vid 20-årsdagen. Men vi har information för innan telemedicin fanns, så vi har möjlighet att rensa bort sådana effekter genom att använda data från tidigare år. Så låt mig illustrera en förenkling vad vi faktiskt gör för att besvara den här forskningsfrågan med hjälp av ett antal grafer. Så låt oss först titta på antal telemedicinkontakter kring 20-årsdagen. Och de här graferna inkluderar alla individer som är runt 20 år den relevanta perioden. Och man kan säga att graferna plottar antal besök per år för väldigt små åldersgrupper. Så om ni tittar före 2016 så fanns det inga telemedicinkontakter. Så skillnaden mellan 19 och 20-åringar är också givetvis 0. Sedan ser ni hur det ökar efterhand fram till 2018 som vi ska fokusera på. Så 2018 gjorde 19-åringar ungefär 0,3 besök per person per år. Medan 20-åringar gjorde ungefär 0,15 besök per år. Så det vill säga att det är en stor skillnad i antalet telemedicinkontakter som troligen beror på den högre patientavgiften som 20-åringar fick betala. Så kom ihåg att 19-åringar gjorde ungefär 0,15 fler besök per år jämfört med 20-åringar. Så om det sker någon form av substitution här så borde det vara så att vi vill se vad som händer, att vi borde se någon liknande eller en omvänd förändring vad gäller fysiska besök vid 20-årsdagen. Så låt oss då titta på vad som händer med fysiska besök när personerna i fråga fyller 20. Ja, när man tittar på 2018 så finns det inte någon skillnad i antal läkarbesök. Men om vi backar tiden och går tillbaka till perioden då det inte fanns någon telemedicin till vänster, så ser vi att där fanns en skillnad mellan 19 och 20-åringar. Men den finns ju inte kvar 2018. Så det har alltså skett en förändring vid tid när patienterna kan uppsöka telemedicin. Och i relation till 20, så jag skulle påstå att i relation till 20-åringar har 19 minskat sina besök med ungefär 0,07 besök per år. Och det får vi fram på följande sätt. Om vi subtraherar skillnaden mellan 19 och 20-åringar i perioden det inte fanns någon till vänster här, från skillnaden under 2018, så ser vi att 19-åringar gör 0,07 färre besök. Tolkningen skulle alltså vara att patientavgiften för telemedicin gör att dessa 19-åringar gör 0,07 färre fysiska besök per år. Och om ni minns att 19-åringarna också gjorde 0,15 fler telemedicinbesök, så innebär det att varannat nytt telemedicinbesök eller varannat extra telemedicinbesök ersatte en fysisk besök. Så det innebär att vi uppskattar varken total substitution eller total avsaknad av substitution, utan någonstans däremellan. Och det innebär också att det totala antalet läkarbesök ökar. Så om vi gör samma övning för olika typer av besök uppdelat på typ av diagnos, så får vi olika grader av substitution. Så man kan tänka sig att vissa typer av besök borde vara enklare att ersätta med telemedicin. Och vi ser att för övre luftvägsinfektioner ser vi en hög grad av substitution, så det innebär att telemedicin är mer benäget att ersätta fysiska besök, men vi ser mindre ersättning eller ingen substitution för hudproblem eller preventivmedelsrådgivning och liknande besök.
Och en förklaring till detta skulle vara att det handlar kanske inte bara om efterfrågan, utan också hur lätt det är att få ett fysiskt besök. Så det är troligtvis lättare att få tid hos läkaren för en luftvägsinfektion än för hudproblem eller preventivmedelsrådgivning. Och det tycks också vara så att kvinnor till viss del ersätter barnmorskebesök med telemedicinbesök. Så slutsatsen av studien skulle vara att vi för dessa åldersgrupper ser att tillgång till telemedicin har lett till att man gör fler läkarbesök när vi lägger ihop telemedicin och fysiska läkarbesök. Och det beror på, som vi sa, att ibland behövs det en fysisk undersökning. Det finns sänkta trösklar för att söka vård, vilket ökar efterfrågan. Och i sektorn med telemedicin, bland de privata telemedicinbolagen finns det starkare incitament att ta emot patienter än vad det finns hos de vanliga vårdcentralerna. Om man jämför våra resultat med annan forskning så ser vi att även om vi skattar en något högre substitutionsgrad så är våra resultat i stort sett i linje med tidigare forskning. Mer lättillgänglig vård tenderar att ge mer vård helt enkelt. Att det produceras mer vård är visserligen inte nödvändigtvis dåligt. Men för att detta ska vara en ekonomisk vinst för samhället krävs det antingen stora produktionskostnader mellan digital och fysisk vård. Eller att vi ska värdera patientens tid väldigt högt. Det andra problemet med att vi producerar mer vård på det här sättet är att det tas från en förutsänd budget och innebär att det inte längre är vårdpersonal som sköter triagering och prioriterar efter behov. Och därför skulle en slutsats av den här studien vara att det är viktigt att det är både att ha samma typ av triageringsgrunder i den nätbaserade eller telemedicinvården som är för den vanliga vården helt enkelt. Så slutligen tänkte jag prata om vad som händer nu efter covid-19. Så först och främst skulle jag säga att användandet av digitala tjänster har ökat stort efter och under covid-19. Men våra resultat borde vara giltiga även efter pandemin. Dels för att gruppen vi studerar, de var storkonsumenter redan innan pandemin. Och nu har även andra grupper ökat sin användning. Så att vi skulle till och med vilja säga att våra resultat är giltiga för en större grupp av unga vuxna. Och vi kan också se att gruppen vi studerar på många sätt är lika andra unga vuxna. Efter covid-19 finns det också digital vård på andra ställen, det vill säga inte bara hos telemedicinbolagen. Det har skapats både offentliga digitala plattformar och graden av distans eller digitala besök också ökat hos vårdcentralerna. Så frågan är då om vi kan förvänta oss samma typ av substitutionseffekter här på den vanliga vårdcentralen. Och det har ju kanske inte samma incitament att ta emot patienter. Så frågan är, så låt oss gå tillbaka till den patienten vi använde i inledningen. För henne bör alla digitala kontaktvägar till en vanlig vårdcentral eller offentliga digitala plattformar minska trösklarna och borde öka efterfrågan. Så det spelar inte så stor roll om en apptjänst som alltid är öppet eller närhälsan online är privat eller offentligt driven så länge öppettiden är lika generösa som namnet alltid öppet indikerar. En skillnad skulle dock vara att dessa vårdgivare har färre incitament att ta emot patienter och till fullo möta efterfrågan. Så att först och främst så kan det inte spela någon roll om det är den vanliga vårdcentralen du tar kontakt med eller den privat drivna telemedicinbolaget. Men den vanliga vårdcentralen har inte samma incitament att ta emot kontakter och möta efterfrågan. Så det kanske potentiellt finns skäl att tro att det finns en högre grad av triagering. Så frågan, för att göra någon utsago om det här så kanske skulle man behöva veta hur viktig punkten starkare incitament att ta emot patienter som jag nämnde innan, hur viktig den är för våra resultat relativt den ökade efterfrågan.
Tyvärr kan vi inte säga så mycket om det. Det finns dock studier som tyder på en högre substitutionsgrad inom den traditionella vården. Det finns till exempel en pågående israelisk studie som tyder på det. En anledning skulle kunna vara att husläkare eller triageringsgruppen själva kan påverka vilka typer av kontakter som görs digitalt eller fysiskt beroende på patientens problem. Och det relaterar också kanske till en annan fråga. Så i relation till de här digitala kontakterna har det lyfts en del farhågor kring kvaliteten på distans eller digitalt baserade kontakter. Och i flera pågående studier som jag tagit del av, bland annat de jag gjort själv, så ser man att distansvård ger fler återbesök och framförallt fler distans- eller digitalt baserade återbesök. Men det finns också den här israeliska studien som jag nyss nämnde, som visar på att det finns ett visst utrymme för digitala kontakter, för att digitala kontakter med husläkare eller vårdcentraler har högre ersättningsgrad och att de minskar utgifter utan att försämra kvaliteten eller försämra hälsoutfallet för patienten. Så om vi ska komma tillbaks till frågan vi ställde i början av den här timmen, huruvida nätläkare och digitala vårdmöten ska ses som resurslukare eller problemlösare. Som de vi kallar nätläkare eller telemedicinbolagen kan ju definitivt ses som i alla fall enskilda individers problemlösare. De har löst en del av det här tillgänglighetsproblemet som finns i vårdsektorn. Men våra resultat tyder också på att de definitivt är en resursslukare. Åtminstone på systemnivå. Vad gäller digitala vårdmöten, som jag precis pratat om, i stort och generellt, så är utsagen inte lika given. Och jag skulle påstå att juryn fortfarande sammanträder i den frågan. Och troligtvis så finns det stora möjligheter att använda digitala vårdmöten för att både förbättra vården och frigöra resurser till det som behöver. Men jag tycker att vår studie visar på att det är väldigt viktigt att tänka till och se hur patienterna reagerar på de här nya incitamenten som introduceras. Och det var väl vad jag hade att säga under de här 40 minuterna. Så jag hoppas ni har tyckt det varit spännande att lyssna. Tack Gustav, det var verkligen spännande att lyssna. Och det har ställts väldigt många frågor. Lina, nu har du lite att beta av. Vi tar så mycket frågor som vi hinner med fram till klockan 13 då vi verkligen försöker avsluta. Men vi har hyfsat gott om tid. Varsågod Lina. Tack. Ja, det var ju verkligen många bra frågor här att beta av. Så jag tänkte faktiskt börja med en som kanske är lite mer bred och konceptuell. Men som jag kan tänka mig att fler också tänkte på när de hörde presentationen här. Nu pratade du ju väldigt mycket om efterfrågan på vård och sådär. Men hur påverkas... vården ska ju vara behovsstyrd i Sverige. Det ska vara styras av medicinska behov. Och vad säger den här studien överhuvudtaget i den frågan? Kan vi säga någonting om hur medicinska behov påverkas av telemedicin eller om tillgången på nätläkare påverkar det här på något sätt? Kan vi studera den relevanta frågan så att säga för policymakers, kanske främst det vill säga medicinska behov? Om medicinska utfallet blir bättre eller sämre menar du? Eller? Ja. Ja, det är en bra fråga. I stort. Mm. Ja, det borde man kunna göra. Det gör ju de, om vi ska återgå till den israeliska studien så har de kanske lite större möjlighet att även titta på patientens utfall. Vi har ju, vi kan väl säga med den studien vi pratade om sist, så kanske vi har lite svårare att göra utsagor kring det på grund av att vi tittar på individer som är 19-20 och det är svårt att följa dem över tid och se hur deras hälsoutfall faktiskt påverkas. Dels för att de individerna som är 19 kommer vara 20 sen. Så att de kommer hamna både i vår kontroll- och behandlingsgrupp så att säga. Kan man säga så, Lena? Är det ett svar på din fråga? Vi har svårt att göra några utsagor om det med den här metoden. Mm.
Eller hade du något annat i åtanke när du ställde frågan själv? Jag tror frågan också handlar om att är det här ett rimligt angreppssätt att hålla på att titta på efterfrågan på vård när det inte ska vara efterfrågan som styr utbudet av vård? Okej. Ja, men det tycker jag är en rimlig fråga. Men då skulle jag svara lite annorlunda. Att jag tycker det är extremt relevant att titta på efterfrågan just för att efterfrågan inte ska styra vård. Vi visar ju tydligt att patienter själva kan påverka hur mycket vård de får genom att välja kontaktväg. Så jag skulle säga att vår studie indikerar att de här tjänsterna försämrar möjligheten att göra en form av triagering på systemnivå. Eller så att det försämrar möjligheten att triagera, för då kan man bara välja en alternativ kontaktvärd in i systemet. Ja. Håller du med? Jag håller helt och hållet med. Jag hoppas att det förtydligade hur vi ser på vår roll som ekonomer i den här frågan. Ja. Men en annan, för att hoppa mellan frågor här, så är det många som funderar på det här med ett annat substitut som är 1177. För det är ju något som är ganska likt att kontakta en nätläkare. Så vad tillför de här nya egentligen om man har en enklare åkomma? Och kan vi säga någonting om substitutionsgraden för samtal till 1177? Det är en spännande fråga. Det är något jag gärna hade velat studera bättre än vad vi har gjort. Så vi har väl försökt ganska mycket kunna säga något om precis det. Vi har lite begränsade data på grund av att vi har inte så mycket information om vad som hände med 1177 tillbaka i tiden. Men när vi använder de data vi har så ser vi inte någon indikation på att det skulle finnas någon substitution däremellan. Min gissning är att det finns inga tydliga tecken på någonting i alla fall. Min gissning är att vi kan titta på fel grupp och att 1177 kanske är mer ett substitut för barnfamiljer eller andra grupper. Men det är bara min personliga gissning. Men nu, vi ser inga tecken på, vi har gjort vissa analyser och vi ser inga tydliga tecken på att det skulle finnas en substitution med 1177. Det var svar på ena frågan. Ja. Vad de här tillför gentemot 1177. Ja, det var den andra frågan. Det kanske är lite svårt att svara. Det är kanske inte jag som borde svara på den, men om de tillför någonting så är det väl att de är ett väldigt lättillgängligt verktyg. Jag använder det själv ibland med mina barn. Kanske att de snabbt kommer i kontakt med läkaren. Du slipper gå till vårdcentralen. Och du får ju faktiskt hjälp som du inte hade fått på 1177. De har ju möjlighet att göra saker. Som det faktiskt är läkare som har rätt att göra i stort sett samma saker som en läkare på vårdcentralen. Så det är väl... Ja, det är väl ett rimligt svar, tänker jag. Ja. Men lite andra frågor då, som mer handlar om vad som händer sen när man har varit hos nätläkaren. Vi tittade ju inte på det i den här studien, men det är någon som frågar här om det finns några studier av vad som händer, vilka är det som blir skickade till primärvården sen av nätläkare. Och om man kan se någonting om de patienterna har fått det lättare eller svårare att komma till fysisk vård efter att de har blivit rekommenderade av en nätläkare. Det är väl bra inspel till vidare forskning, tänker jag. Ja, definitivt. Jag kan inte, det är ingenting vi har gjort. Jag kan inte på rak arm säga att någon av våra kollegor heller har gjort någonting åt det hållet. Nej. Vi har ju tittat lite grann på hur mängden uppföljningsbesök skiljer sig mellan olika typer av initiala besök, men inte huruvida det påverkar ens möjlighet att komma till vårdcentralen. Nej. Och jag tror att det är inte jättelätt att studera på ett vettigt sätt.
Nej, förmodligen Men inte. definitivt spännande. Och en ganska viktig fråga. Mm. Nu vill jag lägga till en sak om 1177 här som kom i chatten ifrån Felicia som gjorde den studien. Och där sa, i intervjuer sa informanterna att de hade kontaktat 1177 för det som de som hade sökt digital vård för. Deras problem hade inte blivit lösta av sjuksköterskornas rådgivning. Men man uppskattar att 1177 fanns för andra hälsoproblem. Så de kanske fyller lite olika funktioner då, ur patienternas synvinkel. Då ska vi se, det är lite frågor om det här med triagering. En fråga är, varför sker det ingen triagering i telemedicin? Är det för att de får betalt per patient istället för per besök istället för per patient? Och hur kan man ändra på det i så fall? Jag tror att jag gav en lite förenklad bild av verkligheten. Jag tror att det sker en viss triagering, framförallt idag jämfört med den verkligheten som jag kan beskriva som vi studerar. Under 2018 tror jag graden av triagering var mycket lägre än vad den är idag. Ja, det fanns ju redan då en nätläkare som inte ingår egentligen i det vi studerar, där man i första hand fick kontakta en sjuksköterska. Och de kontaktades också mycket mer sällan trots att det var gratis. Ja. Så jag tror, men även om det finns det ser vi ju på vanliga vårdcentraler, att vanliga vårdcentraler som ersätts till högre grad per besök tenderar att producera fler besök. Och det vore konstigt om vi inte ser samma sak bland de här spelarna så att säga. Det är i allra högsta grad rimligt att de här företagen reagerar på de incitament som finns. Ja. En annan fråga om triagering är om du fått uppfattningen att regionerna är medvetna om hur viktigt det är med triagering och om de har tagit några speciella initiativ kring detta. Det är inte minst med tanke på det här med det fria vårdvalet så krävs det samordning för att triagera ordentligt så att man inte bara testar med någon annan istället. Så, har du något inspel i den frågan där? Jag har svårt att se att de kan göra någonting så länge det hela tiden finns ett alternativ som man kan kontakta som inte är med i samma regelverk. Nej, precis. Vad man kan göra är ju att sätta upp regelverket, men det är ju väldigt svårt att mäta just den här typen av kontakter och säga vad det här användbar och nödvändig vård eller var den inte det. Så att det man kan väl göra är väl att reglera, hoppas på det bästa och kanske göra någon typ av systematisk uppföljning väldigt grundlig i vissa fall. Ja, men till viss del har man i vissa regioner har ju tvingat in de här aktörerna till att starta egna vårdcentraler. Och det är ju till viss del ett sätt att försöka ta en helhetsansvar för triageringen liksom, eller vad man ska. Men så länge det finns möjlighet att liksom gå till en annan vårdcentral eller gå till en annan typ av vårdgivare så är det svårt att ha ett helhetsansvar för triageringen. Ja. Det är svårt för någon att hålla koll på. Jag ser en fråga som jag tycker är intressant. För att ta den, Lina. Ja, det får du. Om överförskrivning receptbelagda mediciner. Det ska ju påpekas att vi studerar ju faktiskt inte medicin i stort, men vi tittar ju på antibiotika och vi ser ju absolut inte att det ser inte alls ut att vara så att nätläkarna eller telemedicinbolagen är mer benägna att skriva ut antibiotika, utan tvärtom så verkar de vara mer restriktiva än vanliga. Och det kan väl vara så att det finns vissa regler på att det är orimligt att skriva ut för mycket antibiotika utan fysisk examinering och att man verkligen är noga med att följa de riktlinjerna. Men det var någonting som faktiskt förvånade mig.
Där fanns. Och det finns ju även en annan ganska ny svensk studie av en annan forskargrupp som med en annan metodik, men den tyder ju också på att det inte direkt är högre antibiotikaförskrivning hos nätläkare, eller i en digital kontext rättare sagt, inte nätläkare. Men, det var en fråga här. Vi säger att det finns tydliga, eller vi antar här att kostnaden för digitala fysiska besök är densamma, trots att det finns tydliga siffror på svenska produktionskostnader som snarare säger 1-3. Hur kan slutsatsen dras att resurser då slukas, frågar en person. Om jag får svara på den skulle jag säga att de där tydliga siffrorna är extremt otydliga. För det finns inte alls bra produktionskostnader för vad ett motsvarande besök på en offentlig eller en privatägd vårdcentral kostar. Det man har är att man kan ta fram den totala kostnaden för all primärvård i Sverige och slå ut den på antalet besök. Då får man ju med massor av poster som är inte relevanta för den här typen av besök. Till exempel all den tid det tar för att ta hand om någon som är jättesjuk och gammal, som aldrig någonsin kommer kontakta en nätläkare. Så det är en orättvis jämförelse. Det är inte tillräckligt bra data för att kunna dra slutsatsen att det är billigare att producera digitala besök. Jag tror att när jag har varit i kontakt med SKR om hur de har tagit fram utomlänsersättningen, så har de försökt utgå ifrån en uppskattning av tidsåtgången för att göra ett besök på säg 10-15 minuter. Och det finns ju, då har de ju inte tagit hänsyn till någon slags lägre kostnadsbild hos digitala vårdgivare, utan snarare att det är ungefär så här dyrt det blir om man låter en läkare göra någonting. Och det spelar ingen roll, det kan ju vara att träffa en patient eller klippa gräs. Det kommer kosta 500 kronor för en kvart. Så det är den typen av jämförelse som du måste göra. Nej, den största inputen i de här besöken måste vara läkartiden. Sen finns det säkert andra saker som kan skilja, och att de här telemedicinbolagen kan vara väldigt effektiva på att just producera en viss typ av tjänst. Att det är smart att ha den typ av lösning. Men till sist är det ändå läkarna som producerar läkarbesök. Har du något mer, Lina? Ja du. Det är inte jättemycket tid kvar här. Nej. Men en fråga här är ju om man kan se några effekter på andra delar av vårdsystemet, så till exempel akutbesök eller sådant. Att den låga tillgängligheten hos fysisk vård kanske leder till att man behöver gå till akuten, och då slipper man det om man istället hade fått gå till en nätläkare. Den är ju ganska lätt att svara på för den här studien i alla fall. För det har vi inte tittat på. Nej. Att akutbesök hos för de här patienterna. Nej, det är väl på to-do-listan att titta på akutbesöken. Och det kanske hade vi tittat på en yngre patientgrupp, så kanske vi borde ha använt akutbesök för att mer relevant. Här kommenteras från någon annan i publiken att även på akuten sker ju triagering, så det är kanske mycket att hoppas på att det finns någonting att ersätta där. En annan fråga är om det finns några skillnader mellan män och kvinnors användning av vård. Digital vård. Ja, det är det ju till viss del. Kvinnor använder, jag visar inte någon graf, men kvinnor använder ju betydligt mer, och framförallt i de här åldrarna så använder kvinnor betydligt mer telemedicin. Men de använder också betydligt mer fysisk vård, så jag tyckte det var intressant att presentera det när vi pratar om användarna. Men vi ser en betydligt högre användning bland kvinnorna i den grupp vi tittar på, och vi ser också en betydligt högre
effekt av patientavgiften på kvinnornas konsumtion. Okej, jag gissar att det kanske är ett antal frågor som ni inte har hunnit titta igenom. För det har kommit otroligt mycket frågor, vilket är ju roligt. Vi älskar det här engagemanget. Så jag ska prata med Lina och Gustav och se om vi kan bemöta de här frågorna på något annat sätt efteråt. Ja. Kan du spara dem, Marie? Ja, det kan jag göra. Absolut. Tack. Jag vill i första hand tacka Gustav för en fantastisk presentation. Den skapade som sagt var väldigt stort engagemang. Tack för Lina för ditt bidrag. Ni har ju gjort studierna tillsammans, så att uppenbart att du kan det här också, och jättebra att du kunde hjälpa oss idag. Tack till publiken, ni har varit många. Vi hoppas att ni har haft nöje av detta och önskar er välkomna tillbaka en annan gång. Missa inte inbjudningar till våra öppna evenemang genom att följa oss på Facebook, LinkedIn eller titta in på vår webb. Vi hoppas att vi ser er snart igen. Tack för idag.